Okej, som vi ser så håller vi på att linna mumie. Vi är inne på typ tredje eller fjärde rullen. Ja, sen ska vi gå in i allum och chocka människor, så det blir nice. Så ja, vi har ju en del toapapper där. Och lite tejp, så att ja, så vi köper det. Jag tror det räcker på det här benet nu. Jag har stått och linnat in Alex här i en halvtimme kanske, nu är vi på väg. Det är 45 minuter. Ja, 45 minuter. Och nu ska vi... Så vi väntar på att bussen ska komma så att vi kan ta oss till allum. Nu ska vi ha lite kul.